Här kommer några fraser du kan använda när du pratar om fotboll. Och det är ju exempel. Testa och använda dem, till exempel på skolan. Och vi börjar här. Såg du matchen igår? Såg du matchen igår? Hur var matchen igår? Hur var matchen igår? Och här kommer några exempel på svar. Så till exempel, svenskarna spelade bra igår. Svenskarna spelade bra igår. De försvarade sig bra. De försvarade sig bra. Eller, de spelade inte bra. De spelade inte bra. Och du kan fråga, vilka vann? Vilka vann? Svenskarna vann. Svenskarna vann. Svenskarna förlorade. Svenskarna förlorade. Det blev lika. Det blev lika. Och kanske kan du fråga ibland, vilka hejar du på? Vilka hejar du på? I till exempel den eller den matchen. Om Frankrike och England ska spela, vilka hejar du på? Frankrike eller England? Och då kan man svara, jag hejar på Frankrike, till exempel. Och här kommer några fraser om du vill diskutera matchen. Så du kan säga, vad bra målvakten var, eller vad bra den och den spelaren var. Vad bra Tyskland var. Vad bra Kroase var. Det betyder att någonting är mycket bra. Vilket snyggt mål. Vilket snyggt mål. Det är alltså ett mycket snyggt mål. Sverige har ett bra lag i år. Sverige har ett bra lag i år. Kroos var livsfarlig. Och livsfarlig betyder att han var mycket duktig. Han var nära att göra mål hela tiden. Han attackerade bra. Och du kanske tycker så här. Sverige hade en bra taktik. Sverige hade en bra taktik. Och ni som såg matchen mellan Sverige och Tyskland nu vet ju att det skulle ha varit straff. Det var en straff där. Så då kan ni säga till exempel, det skulle ha varit straff. Det skulle ha varit straff. Eller du kanske tyckte att Sverige bytte in fel spelare. De skulle ha bytt in andra spelare. De skulle ha bytt in andra spelare. De borde anfalla mer. De borde anfalla mer. Det här är bara exempel. Testa att använda de här fraserna. Testa att hitta fler egna fraser. Och prata fotboll är ett jättebra sätt att träna på svenska.